trickfilm med extra material. Stefan är ju inte så bra på att kasta pil som jag är. För att det man inte ser är att det är faktiskt jag som kastar in pilarna i tavlan. Men fusket är att jag står ju så här nära när jag kastar dem. Och då är det mycket lättare. Men sen kommer vi till trick nummer 2 när han kastar jättemånga pilar, ungefär 20 stycken på en gång. Då har vi ett till trick. Det är nämligen så här att vi står och håller upp ett stort tyg som fångar upp pilarna Stefan kastar. Sen släpper vi ner tyget och bakom dem, på tavlan, hade vi satt dit alla 20 pilarna i förväg. Det är inte ens samma pilar som Stefan kastar. Men det ser ut som det är bild och då blir det trick. Kom en sekund. Ska jag få se hur grym det är? Resultatet av mina så kallade kast. Snyggt. Du tittar på Barnkanalen.